kan jag få ersättning för saker som andra betalar. Du kan endast få ersättning för de saker som du själv betalar. Om till exempel staten, hälso- och sjukvården eller kommunen betalar någon del av kostnaden, så är det bara den del du själv betalar som du kan få godkänt som merkostnad. Innan du skaffar något, till exempel ett hjälpmedel, bör du därför ta reda på om du kan få det genom exempelvis hälso- och sjukvården eller kommunen. Vad du kan få för stöd från hälso- och sjukvården eller kommunen kan skilja sig åt beroende på vart du bor.